Välkomna tillbaka. Ja, nu har jag samlat eh, mina politiska gäster kring det runda bordet. Och det betyder att vi ska ha ett, samtal, ett politiskt samtal om ideologi så gott det går, utan siffror. Kanske någon siffra slänker dit. Men framförallt att försöka tala om eh, hur samhället blir om man röstar på något av era partier, för det är ju det det kommer gå ut på om 166 dagar. Och Jag tänkte att vi skulle prata om Sverigebilden och hur Sverige mår. Man kan ju välja olika vinklar. Och En sak som jag tänkte ta upp det är den psykiska ohälsan bland unga i ett välfärdsland där allting verkar peka mot ja, bra siffror på många sätt sysselsättning, arbetslöshet och så vidare. Men ändå har den här psykiska ohälsan fördubblats på tio år. Och Vad är det här ett tecken på? Att vi ställer, vi ställer samhället ställer för höga krav på unga kvinnor och att unga kvinnor därmed ställer för höga krav på sig själva. Det är nästan omöjligt, eller väldigt svårt att känna sig lyckad eller leva upp till alla de förväntningarna som, som jag ställs på unga kvinnor. Nu tog du unga men det var unga ja, jag men, sa bara. Vi ser det det ju är att det är, kvinnor är, är, mm. är, är betydligt värre än män. Mm. Höga krav. Ja. Har det inte funnits det förr? Det har det absolut gjort. Men jag tror att vi, vi lever i en tid med sociala medier där det är väldigt lätt att jämföra sig med andra. Och du... Tyvärr, jag vet inte hur du gör på sociala medier, men ofta blir det ju en bild av att man lägger ut väldigt lyckade saker. Den mm. fina kakan, det fina hemmet, de, när barnen är glada. Det är väldigt sällan man ser hur vardagslivet är egentligen. Och det tror jag bidrar till den här kravställningen. Mm. Vi ska komma in på vad man gör åt det, då, för det är det som är er uppgift. Vad, vad tänker du? Mm. Jag tänker att det finns flera olika bottnar. Alltså dels hur mår Sverige idag? Så tror jag att Det beror på vem du frågar lite. Mm. Å ena sidan så har vi en en nation som tuffar på och toppar många listor i världen faktiskt, både på, på jämställdhet, och på innovation företagande, och företagande. Ett land som verkligen lyfts fram för många framgångar. Men sen Samtidigt så har vi ju revor i vårt välfärdsnät. Och vi har en, en skola som är i kris på väldigt många sätt. Och där tror jag att på, Om vi å ena sidan då har en hel del duktiga flickor som känner den här oerhörda pressen på sig att lyckas så har vi också väldigt många människor som har för låga förväntningar. Eh, och, och så att det, det gäller att kunna hålla de här tankarna i huvudet. Men de unga, samtidigt... den psykiska ohälsan, mm. hur skulle du eh, identifiera den? Jag skulle säga att jag tror att det är otroligt viktigt, som, både som liberal och feminist att attackera strukturerna här. Att vi lever i ett land som såklart är mycket mer jämställt än många andra, men där kraven är stora och där kvinnor fortfarande tar det största ansvaret för familj, och hem och barn. Mm. Det påverkar. Även de unga? Ja. Det, gör det Att det är sådana förväntningar. Vad tänker du? Ja, jag tänker på många olika faktorer. Birgitta tog upp här. hur det ser ut i samhället. Det är ju mycket otrygghet, eh, oro. Eh, jag tycker pressen är ganska stor också. I skolorna har ju resurserna många gånger blivit mindre. Barn och ungdomspsykiatrin eh, har långa väntetider. Eh, man ser ju en utveckling med självskadebeteende som har ökat eh, ravinartat. Alltså jag tror vi måste se över psykiatrin och börja utreda redan när ungdomarna är yngre, bättre i skolan för att säkerställa deras mående. Så att man Redan där, när de är i tidiga om, om vi tittar då på det som kanske kan påverka unga människor skulle man kunna tänka sig det är att eh, ni som politiker... och Jag ska inte frita mig från något ansvar som representant för media. Eh, Ofta är det ju en ganska dramatisk eller problematisk bild som ni målar upp och som vi hakar på, för det finns mer dramatik i negativa bilder. Och, eh, finns det en fara i att man pratar problem inför en valrörelse? för Ni ska ju sedan lösa de här problemen, men att det blir en väldigt mörk bild. Jag tycker det är egentligen bra att man pratar om problemen för det är de vi ska göra någonting åt tillsammans. Mm. Men bara för att man pratar om problemen får man inte glömma alla de saker som Sverige är bra på. Att vi är ett av världens jämställdaste länder, att vi har den högsta sysselsättningsgraden som någonsin uppmätts i något EU-land någonsin. Så man måste se både problemen och lösningarna och möjligheterna. Om man bara riktar in sig på problemen, som det är lätt gör om man är i opposition ska vi säga. eller om man bara säger att allting är bra, det leder ju inte framåt. Men om man säger, ju vad är bra, ord, och vad är är bra och dåligt? Det kommer ju sådana ord som systemkollaps mm. och, och alla möjliga väldigt dramatiska ord. Ni har ju också pratat om det. Att man på något sätt målar upp att det här är ingen idé, det kommer inte gå. Mm. Men vi står ju inför extrema problem. Vi ser ju hur samhället har utvecklat sig väldigt negativt de senaste åren. Unga människor vågar inte vara själva, gå hem själva på kvällarna. De är rädda för att bli överfallna, våldtagna. Vi ser såna problem som vi inte såg för tio år sedan. Din, dina väljare, i de, en undersökning nyligen visar att de är de mest pessimistiska. Ja, vi ser verkligheten. Ni ser verkligheten. Ja, men det, det kan men man, kan man säga det? För man skulle lika gärna kunna mm. säga att, att det finns väldigt positiva tendenser i samhället. Men det Bär man att... inte ett ansvar tänker jag som politiker? Det är klart att det finns positiva, det finns jättemycket positivt med Sverige. Men just nu så står vi inför en kris. Vi ser ju otryggheten, vi ser ju hur människor är rädda. Vi ser terrordåd som till och med drabbar Sverige, gruppvåldtäkter. Som sagt, Flickor får inte ta sig hem själva, utan föräldrar hämta. Men man Detta kan, måste vi ja. göra någonting åt. Man kan också vända på det. här och säga mm. att När man gjorde en, en undersökning nyligen så såg man att unga är ganska pos positiva till framtiden. Mm. Och det, talar, det är precis en motsatt bild. Mm. Mm. Nej, men det är väl återigen det här att vi måste ha förmågan att kunna hålla två tankar i huvudet mm. samtidigt. Att, att både ta människors djupaste oro på största allvar men också ta människors djupaste längtan. Och Det kan kännas känna att det är så sorgligt att det är nästan ett slags eh, race mot domedagen och mot de här Armageddon-scenarierna eh, där man har tappat förmågan att att tala i politiken om inte bara vad är reformerna idag utan också hur vill vi se Sverige om 5, 10, 15, 20 år. Visioner. Visioner och också att, att tala lite är, mer om... Är ni inte lika bra på det idag? Som, eller det kanske aldrig har varit bra, jag, vet Nej, men jag inte. tror att i politiken är det ju väldigt lätt en, en slags följa John filosofi att när medierna borrar ner sig i ett ämne så springer nästan alla politiker åt samma håll. Och Det blir ibland nästan en tävlan om att komma på de mest drastiska åtgärderna direkt. Och Ibland behöver man ha lite is i magen. och ha lite eftertanke. Mm. Är det, har det blivit så att det är många medier på gång, man ska synas överallt som jag sa är det 166 dagar kvar, det här tempot kommer att öka? Att det blir en ganska onyanserad bild? som växer fram. Det är självklart så att Valrörelsen och valrörelsens slutskede är inte platsen för det mest nyanserade politiska samtalet. Tyvärr. Och det kommer det kanske aldrig varit, för man försöker ju då beskriva vad som är skillnaden mellan det egna partiet mm. och ett annat parti. Och Då försöker man ju förstärka de skillnaderna. Men det spelar ju ingen roll hur mycket eländesbeskrivningar man har som Sverigedemokraterna, eller hur mycket visioner om framtiden man har som Birgitta är inne på. Frågan är ju vad ska vi göra för att ta oss därifrån vi är nu till den plats vi vill vara? Det är då de politiska förslagen kommer. Mm. Och Då ni, blir det ofta betydligt tommare, tyvärr. Om vi får nu eh, chansen här. Ideologiskt, det vill säga vad ska vi ha för samhälle om Sverigedemokraterna får makten. Hur skulle du, om du gör en lite enkel beskrivning, av vad är visionen? Visionen är att vi får tillbaka det trygga samhället som vi minns. och Vi behöver inte gå så långt tillbaka, faktiskt, för vi har sett skillnaden har blivit så stor på så kort tid. Vi måste eh, ta till drastiska åtgärder. Och vad är det? för något? Eh, Till exempel att vi har haft en massinvandring. Vi har inte kunnat hantera den mängden människor som har kommit till Sverige under många år. Det är inte bara under 2015. Om ni kommer till makten, vad är bästa sättet för att hantera det som, eh, de människor som vi har här nu? Ja, för det första, ställa större krav på att de läser svenska språket. Se till att säkerställa att de som fått asyl har fått det på säkra grunder. Se till att de kommer in i det svenska samhället. Och sen då, som sagt, stoppa med att inte ta emot mer invandrare mm. under en tid så att vi får ta tur med de problemen som vi har. Vi ser ju idag... Det finns ju massor vi får inte prata om siffror, med människor som lever i skuggsamhälle, som lever illegala här. Mm. Vi såg ju terrordådet här i Stockholm. Han hade fått avslag på asylansökan, men inte lämnat landet. Vi måste se till att de som har fått avslag ska lämna vårt land. Det får inte bli så att det blir en säkerhetsrisk. Okay, alltså det, det låter som att visionen är tryggare samhälle och det är massinvandringen som är orsaken till att vi inte har ett tryggt samhälle idag. Ja, Sverige har sett är det för det naivt på det här och nu okay. måste vi ta tag och Jag tror mitt parti kan göra det här mm. på bästa sätt. Vem vill... Ja, för det första kan man konstatera att Sverigedemokraterna sa exakt samma sak för tio år sedan. Nu säger Kristina att om vi bara går tillbaka till för tio år sedan, då vore det perfekt. Men För tio år sedan, då sa Sverigedemokraterna att invandrarna våldtar då sa Sverigedemokraterna att vi tog emot för mycket invandrare. Det här är ju liksom ett evighetsspel från Sverigedemokraterna. Alltid titta tillbaka till en annan punkt än, än vi är nu. Frågan är ju hur vi går framåt härifrån. Innan, då är, då... innan du får berätta hur, vi ska gå fram, hur du ska gå framåt, mm. din vision med ditt parti så undrar jag varför tror du att Sverigedemokraterna är det tredje största partiet? Jag tror att många är oroliga för om vi ska klara den, den stora asylmottagandet vi hade. Vi tog under 2015 emot 163 000 asylsökande. Fler än vi någonsin har gjort i modern tid. Det är därför regeringen la om migrationspolitiken. Att vi nu har EUs striktaste migrationspolitik. Ni, Och Jag förstår den. Har ni tagit till er en del av Sverigedemokraternas politik? Nu talar man om att hårdare tag när det gäller Socialdemokraterna. Ja, nu säger Sverigedemokraterna Nej, nej, vi har inte tagit emot någonting av Sverigdomkraternas politik. För de säger ju att de inte vill ta emot någon asylsökande. Om det, grannens hus brinner, då ska vi stänga dörren. Vi ska inte släppa in grannen. Vi valde ju bort det, den hjärtlösa politiken. Vi valde också bort den huvudlösa politik där vi skulle ta emot hur många som helst. Vi la om migrationspolitiken och det gjorde vi på grund av att de andra EU-länderna inte tog sitt ansvar. Vi tog ett stort solidariskt ansvar som jag tycker Sverige ska vara stolt över. Du Kort då, en visionsbeskrivning av vad är det är för samhälle man frågar om andra, om ni kommer till makten i ytterligare en period. Ett samhälle där vi står upp för varandra och hjälper varandra men också ställer krav. att Alla måste vara med och bidra oavsett om de har kommit hit som, som flykting från kriget eller är född här sen länge. Du måste jobba och vara med och bidra till det här samhället. för Tillsammans kan vi bygga vidare på ett av, Sver ett av världens bästa länder. Mm. Jag tror att det är otroligt viktigt som liberal att människor känner att, att mina barn kommer att få det bättre än vad jag har haft det tidigare. Men nu talar jag inte bara om rent ekonomiskt pengarna i plånboken, utan också att vintern vi ska rulla tillbaka alltså de friheter de segrar vi har uppnått. Och därför är det jätteviktigt i ett samhälle att, att bekämpa att bekämpa mäns våld mot kvinnor, att se till att vi hela tiden går liksom i rätt riktning. Att det blir öppnare och friare för alla. Där vi inte liksom har olika måttstockar. Så att, att Den resan, med att varje individ har mycket frihet, måste gå i rätt riktning. Men sen det som skiljer skulle jag vilja säga, anständiga partier från populistiska partier i den här debatten det är ju att, att svåra samhällsutmaningar har ju sällan enkla lösningar. Och då är det återigen det här med att kunna se både och. Att Man måste vara tuff mot kriminaliteten i ett samhälle. Man måste ju också vara tuff mot kriminalitetens orsaker. Vill man få lugn och ro och stabilitet i utsatta områden då är det lika viktigt med en, en skola med kunskap, förväntningar och arbetsro som det är med fler poliser på gatan. Och Det är det jag kan känna saknas mycket i debatten. Att, att Nu är det ofta bara ett spår som kommer fram väldigt tydligt och det är det här med mera repressiva, hårdare tagspåret. Och Sverige är så pass mycket större än så. Det är ju det som har byggt oss med en fantastisk nation. Att vi har haft möjligheten att ha mm. de här bägge med oss. Birgitta, när man, nu sitter Anders och mm. nickar här hela tiden. Då undrar jag, Vad är det som är speciellt med Liberalerna? Kunde det lika gärna vara Socialdemokraterna? Social, ja, ska... Liberalerna, socialliberalismen och socialdemokratin har historiskt sett en del gemensamma rötter. Mm. Men jag skulle säga att i, i frågor som exempelvis rör synen på, på kunskapsskola... Eh, vi tycker det är otroligt viktigt att vi få en jämlik skola över hela landet. Och därför vill ju vi förstatliga skolan. Mm. Vi vill se till att det blir mera fokus på en enhetlighet. Vi tycker att det är otroligt viktigt med att ha kunskapskrav tidigare i skolan och att vi inte släpper generationer av ungdomar. Jag tror att en del också av att många unga mår så dåligt i samhället idag och det kommer ny rapport bara en om dag det är att många pojkar exempelvis halkar vi efter. för att man känner att Det är ingen som har förväntningar på att du ska lyckas i samhället. Och då blir det ju att man hamnar ofta i en dålig negativ spiral. Så jag tror att, att också ha lite mera krav, förväntningar oavsett om du är född i slott eller koja, att du ska lyckas om du anstränger dig. Att det ska löna sig att vara flitig, att det ska löna sig. Så att Skolan är vår absolut viktigaste fråga och kommer förbli. Mm. Jag skulle fråga dig, Kristina, eh, blir det Tycker du att det är ansvarsfullt att lägga skulden, som det låter som när du säger att det handlar om massinvandring som är roten till de problem som finns idag istället för att inkludera människor som är här och som kommer att bidra till att vi har en framtid? Jag tycker snarare att jag lägger skulden på de här, för de bistår ju med att vi inte kan hjälpa riktiga flyktingar i flyktingläger. Ja, nu talar vi om de som redan är här. tänker jag. Att man liksom så split mellan grupper. Jag säger de som är här ska vi ta hand om. De som har fått avslag ska lämna landet. Du sa ju själv att vi skulle utvisa ofantligt många men det har ju bara blivit en bråkdel. Vi måste ta ansvar. vi kan inte hantera en situation. Vi står nu den 11 maj inför ett stort val. Då, måste, då kan vi inte ha gränskontroller längre. Har man funderat på den frågan, vad gör vi då? Då är ju risken att man öppnar upp för ytterligare en migrationskris. För det man brukar ju prata om att integrera eller assimilerad. Integrera är ju att man integrerar sin kultur i det svenska samhället om man nu tar kulturellt och assimilera, att man ska bli mm. så svensk som möjligt. Det brukar ni trycka på. Ja, jag tycker assimilering är väldigt bra. Jag läste era systerpartier i Danmark. De har ju väldigt bra politik. Senast igår, där, igår då att man måste kräva att man läser språket inom tre år. Alltså man, måste, man måste assimileras i samhället. Man måste ta se den dit man kommer. För att ja, det, bli det. det gäller ju att ha... Jag tänkte säga så här som Birgitta Olsson säger här. Två tankar samtidigt, eller två parallella spår samtidigt ja, i huvudet. Naturligtvis... Är det så att man kan, eh, tycker du, diskutera på det här sättet utan att man hamnar i att man inte vill vara det ena lägret eller det andra? Man får naturligtvis diskutera hur som helst. Men jag ska berätta ändå för Kristina att 30 000 asylsökande har återvänt från Sverige till sina hemländer efter att jag sa de här siffrorna. Jag ska också säga att Sverigedemokraterna i riksdagen har röstat emot alla insatser för att få in de nyanlända i språk, lära sig svenska, få in dem i arbete. Om man drar in de pengarna och istället använder dem till skattesänkningar för de rikaste, då kommer vi få mer brottslighet och mer utanförskap. Så där finns ju en politisk konflikt. Det handlar ju inte om det. Det handlar om att på sikt om vi tar emot färre invandrare så sparar vi ju in Nej, pengar. Men ni, har röstat, ni har tagit bort 15 miljarder kronor från integration och språkundervisning för de som har kommit. Om de inte lär sig språket om de inte kommer in på arbetsmarknaden då blir de inte skattebetalare då bidrar de inte till folkhushållet. Ni gör Sverige fattigare och ni gör Sverige gör farligare genom att inte se möjligheterna i de som har kommit. Vad tycker du om Danmarks förslag om att ställa krav att efter tre år, om du inte kan språket så får du, får du betala din tolk själv. Det är väl ett bra sätt att få människor att kämpa för att lära sig ett språk? Jag har inte läst det danska förslaget, men ett infördes i Sverige om utbildningsplikt och svenska från dag ett för de som har kommit. Ni röstade mm. emot det. Varför? gjorde mm. ni det? Borde språktesterna funnits kvar? Som Folkpartiet, den gamla beteckningen en gång. Jag tror att alla är väldigt överens om att, att det är en nyckel för att mm. kunna fungera i ett samhälle att kunna svenska, och det är också en nyckel att man får värderingar. Jag vill inte kalla det för svenska värderingar för det handlar om humana värderingar av mänskliga fri- och rättigheter- det måste människor få en dag ett. Och där har vi, har vi haft ett misslyckande- att integrationen har kommit alldeles för sent. Mm. Men däremot att, att leva och fungera i vårt land- handlar mycket om att, att sköta sig- följa lagarna, se till att man arbetar- sköter sig, det är grundläggande principer. Men det innebär ju inte att alla måste- leva på exakt samma sätt. Mm. Alla individer ska välja sitt eget liv- oavsett vilken kultur eller bakgrund man har. Men det handlar ju inte om- jag tror att en assimilation av alla människor- som kommer dit vore i oerhört tyst. Det finns ju väldigt svåra eh, gränsdragningar självklart, ibland. Självklart. Med människor som kommer hit med kerialagar mm. som delar och måste man, Det är ju helt bizarrt. Det med det, I Sverige så har vi en lagstiftning och den gäller alla människor. Mm. Vi ska absolut säga nej till parallellsamhällen, till olika... Eh, religiösa tolkningar. Det är totalt oacceptabelt. Mm. Där måste liksom, Jämställdhet, demokrati, mänskliga rättigheter vara grunden. För alla. Jag skulle vilja bara ta en nyhet som kom alldeles nyss. En, ytterligare en av era riksdagsledamöter, han heter Jeff Ahl, lämnar partiet och ansluter sig till det nybildade Alternativ för Sverige. Och han är den sjätte politiska vilden med bakgrund i Sverigedemokraterna. Vad är det som händer? Ja, jag har väldigt svårt att säga. Jag har inte så stor Nej. inblick i det. Jag tycker det är tråkigt att man väljer att hoppa av kanske. Nu vet jag inte hur Jeff har gjort eller om man inte står med på listan för att sen gå över till ett annat parti. Det känns ju lite som... Eh, Ja, man har inget val, man ser ett annat alternativ. Mm. Men jag kan inte säga att jag vet innebörden att så många lämnar och går över till dem. Mm. För Det är ju politiska vilda nu, mer än vi har sett tidigare i riksdagen. Mm. Är det någonting som har med vår demokrati att göra? Nej, det har med Sverigedemokraterna att göra. Det är det partiet inom svensk historia som har haft flest som har lämnat partiet. Man har ju nu med bred marginal slagit Ny Demokrati som hade det tidigare rekordet, när de imploderade. När, när både Bert och Ian flydde från partiet. Jag kan väl säga vad det står här, att han menar, då, Jeff Ahl att Sverigedemokraterna hamnat snett i flera tunga politiska frågor och är kritiskt till att partiet inte gjorde vad man kunde för att försöka stoppa värdlandsavtalet med Nato och även eh, har släppt vallöftet på att stoppa vinster i välfärden. Det, det verkar vara två fråga. specifika ja. frågor. Ja. Så att... Men jag tänker lite grann om det är ett demokratiproblem att man röstar på ett parti och så blir det allt fler politiska vildar. Vi har ju lämnat in att man ska ändra det förslaget. Att Blir man politisk vilde så ska man också lämna sitt uppdrag i riksdagen. Ja. Mm. Men det hindrade inte från att ta över en, en moderat riksdagsledamot som inte kom på listan. Så ni har ju ändrat er, er politik på det området. Men, men vinster i välfärden är ju ett konkret exempel. Sverigedemokraterna lovade innan valet att man skulle stoppa vinsterna i välfärden. Man har efter valet ändrat sig och nu flödar vinstpengarna ut till skatteparadis och, till, och bygger skolor i Spanien och Saudiarabien. Vad säger du om demokratin? Är det ett fara för demokratin att man går till val och röstar på partier? Man kan i och för sig rösta på personer också, men så blir det bryter politiska vildar blir det allt fler? Jag tror att, att om vi tittar på just partisplittring, om vi tittar på ledamöter och lämnar så är det ju ett genuint sverigedemokratiskt problem för vi ser inte det på samma sätt i andra partier. Men däremot så tror jag ju att det är en fara för demokratin också om riksdagsledamöter ska se som, som röstboskapare och har man en stark väljarskara bakom så starka principer som ibland går emot ens parti måste man ju kunna tillåta det i en demokrati och jag tror att vi behöver, ju inte, vi behöver ju inte färre riksdagsledamöter med stark integritet utan vi behöver fler. Jag tror i Sverigedemokraternas fall handlar det dock mer om ett inre maktspel. Att vissa inte, inte har en politisk plats efter höstens val. Vi får se vad som ja. händer under dagen. Men jag tänker, är det ett ideologiskt val tycker ni? Och skulle man kunna säga att det är ett val mellan individen? Hur mycket man ska ta hänsyn till individen kontra kollektivet? inte bara det. Det är klart att den, den aspekten är, det är en aspekt. Ganska stor aspekt. Ja, men det kommer också finnas massa andra aspekter. Vi mm. hade två, eller, Birgitta har försökt göra två skalor. Du hade väl mm. ett eget tillägg på den här skalan. Mm. Du kan ju dra hundra skalor. En del väljer, väljer sakfrågemässigt. Det här är den absolut mm. viktigaste frågan för mig. Vissa väljer ideologi. Vilken riktning? man är på väg på? Det är ju så jag förhåller mig till politiken. Mm. Men jag lägger inte... liksom... Väljarna får göra sina val. Ja, ni ändrar ju också ganska ofta hur ni ska ha det och som sagt, vi har ju hela tiden tagit upp problemen med en hög invandring och nu helt plötsligt så kommer ju från alla håll och börjar uppmärksamma de sakerna vi tog upp för flera år sedan. Mm. Så att det är ju alltid lite så för vad att man försöker att fiska. Mm. Finns det frågor, du har tagit upp flera gånger i skolan, mm. som är så långsiktiga frågor som mm. man kan tänka sig att det blir fler blocköverskridande överenskommelser? Jag tror att man, man behöver det på många fält. Och vi har ju sagt från Liberalernas sida att, att en, en övergripande skatteöverenskommelse vore ju bra. Men då krävs det ju att det krävs två för att dansa tango då krävs det ju att fler partier vågar gå mot mitten på den fronten. Men ni är beredda att gå ja, men det över det blocken? att... Det har vi sagt tidigare. Det finns ju många. Jag tror när det gäller frågor som rör exempelvis skolan eller rör internationell säkerhet och annat då är det viktigt att det är en stabil riksdag att majoritet bakom sådana förslag. Men, mm. men jag tror att höger-vänster kommer inte vara den stora dimensionen utan det är mellan de partier som står mera för öppenhet och de som vill stänga Sverige. Kommer det att finnas ett underlag för breda överenskommelser i vissa frågor som är där det inte går att ändra? Det hoppas jag verkligen. Vi har ju som regering slutit 20 stycken blocköverskridande överenskommelser. Jag hoppas ju också att om vi skulle få ett parlamentariskt läge som liknar det här att det också går att bilda en regering med ett bredare parlamentariskt stöd än den regering vi har sett under den här mandatperioden. Med Liberalerna? Ja, Exempelvis, eller med, med Centerpartiet det andra. För vi måste ju i ett litet land som Sverige, vi är 10 miljoner invånare längst upp i norr. I de här viktiga samhällsfrågorna så måste vi försöka komma överens om vilken riktning vi ska gå. Vem ser, vilket parti eller Vilka partier ser du att du skulle kunna göra breda överenskommelser med? Jag tycker som så här, att båda ni två här kunde ju börja med att samtala med alla partier i riksdagen när det gäller Sveriges säkerhet och andra krissituationer. Men ni är ju inte ens beredda. Jag menar, vi har ju En femtedel av väljarna kommer ju förmodligen rösta på oss. Och Att inte ni ska samtala med oss om landets säkerhet och andra krissituationer tycker jag är oansvarigt. Det är en ren är... lögn. Jag har personligen informerat Jimmy Åkesson på Rosenbad om säkerhetsläget inför valet tillsammans med alla de andra partiledarna. Däremot tar vi inte samtal till er, med er när vi inte bedömer att det finns någon möjlighet att gå framåt för landet där ni har helt aparta åsikter. Men när det gäller säkerhetsfrågor då har vi också bjudit in Sverigedemokraterna och jag har personligen informerat din partiledare. Okej, vissa frågor låter det som att man samtalar om och andra inte. och Det är väl så det ska se ut också när man ska gå till val. Man måste veta skillnaden också med, mellan er. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. ska Tack, bli kul thanks. med val. Ja. Ja, absolut. Ja. <laughs> Det är då vi lever upp. Ja. Det är då ni lever upp. Ja, bra. Tack ska ni ha. Vi ska...